Det är kul att vara här och tala. Det är kul att tala inför nätverk. Därför att nätverk är otroligt viktigt. Och framförallt hur man använder nätverken och det som händer inom nätverk. Mingling, som ni gjorde här innan i pausen, är otroligt viktigt. Jättekul att tala för så många kvinnor. Jag gillar tjejer. Och återkommer till det faktiskt. Jag tänkte börja med att berätta om mig själv lite grann var jag kommer från och så vidare. Jag kommer alltså från Halmstad. Och jag är uppväxt på en förfallen gård. Det låter ju som jävla fint att heta Stahl von Holstein, men jag är adopterad. Min pappa var alkoholiserad och satt i rullstol sedan barnsben. Och vi är uppväxt på en förfallen gård. Och mamma tog hand om mig och min bror och min handikappade pappa och fyllde hela huset med knarkare. Och nu ska vi se, ska jag göra så här så ska det komma upp en bild på knarkare där, ja. Och kommunister och knarkare, ni får gissa vilka som är vilka. Och faktum är att den där bilden på knarkare och kommunister är jävligt viktig för mig. För det var första som fick mig att, liksom, att bli antisocialist, för det är jag. Därför att de här knarkarna, de kom ofta från Stockholm och så kom de ner till oss. Ja, de gjorde det faktiskt. Och då var det liksom, det var statens fel och skolans fel och föräldrarnas fel och polisens fel och kapitalets fel. Vems fel var det aldrig? Exakt. Och det var första gången när jag var ung som jag kände där, det måste vara något jävla fel och bara kunna skylla på allt andra utan att någonsin ta något personligt ansvar. Så jag är alla för ordblind och ADHD, så jag rör mig gärna vid hela scenen så här, så blir Kimoja mycket bättre. Och jag var bråkig, jag slogs och var skitdålig i skolan och hade egentligen bara två hobbies. Och det var åka skidor och brudar. Så när jag gick på, det här är faktiskt första powerpresentationen jag någonsin, jag gjorde den här medan de andra talade innan. Det är faktiskt jag som åker skidor och det här är faktiskt mina brudar. Inte riktigt så. Men det är nog det mest framgångsrika projekt jag någonsin gjort. Jag skrev en uppsats på världsutställningen i Sevilla på internationella manifestationer, på nationell profilering på internationella manifestationer. Och sa att Sverige som ett sånt litet land, vi ska inte hålla på att konkurrera med Saudiarabien och Frankrike som lägger 170 miljoner kronor på en paviljong, utan vi ska göra gerillamarknadsföring. Och under fotbolls-VM i Tyskland satte jag ihop det svenska fotbollslaget. Ser ni något som är spännande med den bilden? Förutom att det är snygga brudar. Det är alla jordens färger på kvinnorna. Därför att jag älskar att symbolisera den svenska mångfalden. Och det som jag är otroligt stolt över att vi har en mångfald i Sverige. Tack vare det här projektet så blev svenska fans ute. Ja, det var inte bara det. Det var mer komplicerat än så. Men det blev utnämnt till de bästa fansen under hela fotbolls-VM. Det visades bilder och klipp i varenda sporttidning. I varenda fotbollstidning i hela världen. Och jag kostade mig 1 miljon kronor och det gav säkert hundratals miljoner kronor tillbaka i marknadsföring. Men i alla fall så jag hade bara två hobbies. Och efter jag jobbade för det att jag var 12 år med att jag hade sån här låda på magen och sålde godis på fotbollsmatcher. Sen jobbade jag mejeri som ostvändare och sen så var jag diskjockey. Och när jag gick ut nian så tyckte syokonsulent och kurator på Brunnsockerskolan. Det gick så som Johan, inte fan ska du bry dig om att plugga vidare. Fan, du kan ju få fast anställning på mejeriet vilken dag som helst. Och det passar så jävla bra in i ett sosesamhälle, va? Att man ska liksom bara gå där till sitt blåställ och trycka på knappar, dra i spakar, vara nöjd med det man har istället för att tänka att man kan någonting. Och det där lärde jag mig sen att reta mig på så in i bänken, för jag trodde verkligen att jag var dum i huvudet. Det hade lärarna sagt till mig alla år. Jag kunde inte läsa och skriva. Kan jag fortfarande inte. Så att efter lumpen så åkte jag iväg och gjorde bara det jag tyckte var roligast i världen. Nämligen, jag åkte skidor och jagade brudar. Eller hur, Pia-Lena? Ja. Så vi var reseledare ihop i Chamonix och hade en liten fling så här. Så efter 4 år och görande det så tänkte jag fan, då var jag med mig bilolycka sommar 1987 och krossade mitt högerben så det var slut på skidåkningen. Och så åkte jag hem och min mamma som alltid hade hoppats att jag någon gång skulle börja plugga. Hon hade tvingat mig att läsa humanistisk förresten. Jag ville egentligen läsa värme, vatten och sanitet för det gjorde ledaren i vårt gäng och alla killarna med honom. Men mamma tvingade mig in på humanistisk linje. Sådär smart med tanke på att jag är ordblind, men hon tyckte det var viktigt med språk.
Men i alla fall, hon brukade ringa mig ner till Alpen en gång i halvåret och säga: Johan, kan du tänka dig, du har kommit in på socialantropologi i Uppsala. Och det här året när jag ändå skulle sitta i rullstol och rulla runt på gården och bråka med min pappa, var en helt outhärdlig situation. Då hade jag kommit in på informationsteknologi i Lund. Så jag flyttade ner till Lund, började plugga där, och för första gången i mitt liv så gick studierna riktigt bra. Och då trodde jag att det berodde på att jag hann ju inte fatt brudarna i rullstol och jag hade inte så mycket annat att göra än att bara sitta där och läsa. Så jag hade fortfarande den här tron med liksom att fan, jag är dum i huvudet, det har de ju sagt i alla år. Det var bara tur att jag hade VG på informationsteknologin här. Så jag sökte in på SAS och tänkte att jag skulle göra samma sak på SAS som jag hade gjort inom reseindustrin. Jag började som bussguide, blev stationerad, hotellchef, platschef, regionschef. Och så hade jag läst Janne Carlssons skriv Pyramiderna, tänkte jag ska börja som flygvärdinna och sluta som VD för SAS. Så efter 3 månader som flygvärdinna så sa de: nu kan du vara det här i 25 år, sen är du pörset till du dör. Och så då tänkte jag, fan, då får jag säga upp mig och börja plugga. Och problemet var att jag hade bara 2 i allmän matte. Så att jag hade inte allmän behörighet att komma in på universitetet. Och då gjorde jag det här, borde jag ha en bild här nu på lesson, den viktigaste lärdomen i livet. Det är nämligen never take no for an answer. Så jag gick upp på antagningsenheten på Drottninggatan i Stockholm 10 gånger på 5 dagar med vattenkammat hår och slips och chokladkartong och blommor. Och på fredag eftermiddag när jag kom in där för 10:e gången så sa Ulla-Bella i receptionen, så sa: det är lika bra vi skriver in det, annars blir vi aldrig av med dig. Och första terminen på universitetet så gick det skitdåligt. Jag menar, jag läser så långsamt så jag läser ungefär hälften så fort som er andra. Och sen är jag så fokuserad på bokstäverna så jag kommer inte ihåg vad jag läst. Så jag måste läsa allting 2 gånger. Och efter första terminen, ni vet hur mycket ni som har pluggat, hur mycket det var ett helvete. Jag hade klarat alla tentorna på omtentor och tänkte att det här 3 år till av detta, det är omöjligt. Det kommer inte att gå. Och första kursen på andra terminen så hade vi fått en tjock bok. Jag hade inte hunnit igenom mer än hälften och fattade inte vad vi höll på med. De andra i gruppen var jätteirriterade på mig, så att vi gick upp till prefekten. Och nu skulle jag egentligen haft en whiteboard. Då hade han en whiteboard och 4 pennor. Så gick han fram och så drog han ett streck och en ring och en pil. Och plötsligt bara, fan, jag behöver inte tänka i ord och bokstäver. Jag kan tänka i bilder. Och från den dagen hade jag VG på allting. Det visade sig att jag var inte alls dum i huvudet utan bara ordblind. Och dyslexiker, ja. Det är samma sak. Det är bara ett komplicerat ord för ett enkelt. I alla fall så att jag gick ut ekonomlinjen och läste lite extra kostnadintäktsanalys. Läste en sommar på Harvard, 2 MBA-kurser och läste en termin på Lund University. Och gick ut 1992. Då hade Sverige, jag tycker jävligt illa om socialism och jag tycker lika illa om banker. Då hade bankerna skapat en av de första stora bubblorna som vi haft under de sista 20 åren. En finansbubbla inom fastighetssektorn. Någon här som jobbar på bank? Stackare. Pia-Lena! Då hade de vårdat den första bubblan. Då hade vi gått från 1% arbetslöshet till 10% arbetslöshet på 1 år. Och ingen jävel ville ju anställa någon som var 30 år gammal och aldrig hade gjort något vettigt. Så då flyttade jag till Ryssland och startade ett bolag. Jag hade en jättebra affärsidé. Jag trodde så här, nu hade kommunismen äntligen fallit i Ryssland. Alltså folk skulle vara så fruktansvärt trötta på kommunistprylar. Den där röda stolen som man byggde 56 till alla Rysslands invånare. Så jag tänkte att den stolen kommer de vilja slänga ut och kan köpa den för mellan 1 och 10 spänn och så kan sälja på auktion i Sverige. Och tanken var att jag skulle köpa 1000 produkter i veckan och så skulle jag elda upp det jag inte fick sålt. Så idén var att köpa skit och sälja dyrt. Och det bästa var att jag köpte en liten docka för 15 spänn som jag fick 6 och 7 för på Bukowskis. Med 1000 produkter i veckan hade det blivit en jävla bra idé. Men då hade jag anställt en kille med Sasha som sprang och köpte alla de här grejerna åt mig. Och han brukade komma med fantastiska saker som Stravinskis taktpinnar i läderetui med guld. Och jag sa, men för fan Sasha, jag behöver 1000 produkter. Jalla, jalla, mycket skit liksom. Och han fattade inte. Så han sa, du får följa med mig Johan och kolla liksom. Och då kommer vi in så går vi på en helt underbar stadsdel av Sankt Petersburg. Påminner om Östermalm, jugendfastigheter, höga valv. Kakelugnar i alla rummen liksom, stora 300 kvadratmeters lägenheter. Stora skillnaden mellan Östermalm och det här var att i varje lägenhet bodde ungefär 75-150 pers.
Och när jag gick in där i jungfrukammaren, vet den här lilla till vänster, så här, där bodde en gammal tant mellan 90 och döden, så sa du kan gå in och plocka vad du vill, säng, skåp, tavla, bord, vad du vill för en dollar styck. Och jag kom in i hennes rum och den var värt, jag hade fått miljoner på Bukowskis. Då gick det upp för mig att det var något så in i bänken fattigt och kört i botten Ryssland, att de hade ingenting de ville sälja. Den röda stolen, det var deras favoritstol. Det var den enda jävla stol de hade. Det fanns ingen mat i butikerna, fanns ingenting att sälja. Och då svor jag på att jag skulle slåss mot socialism för resten av mitt liv. Och det är jag väldigt framgångsrik, tycker jag själv. Och då lärde jag mig också någonting annat som var jävligt viktigt. Jag, nej. Och så åkte jag hem till Sverige igen och så tänkte jag, fan också. Jag lämnade 2000 produkter i Ryssland. Min idé var ju inte att tjäna pengar på fattiga människor. Det var på att tjäna pengar på sånt som de inte ville ha. Så åkte jag hem till Sverige och då ringer Jan Stenbeck till mig. Det hände ju inte alla, men jag hade träffat honom på en båt i Barcelona under OS. Och så ringer han och så erbjuder han mig jobb. Och jag åker dit första dagen i kostym, skjorta, slipan, nyexaminerad civilekonom. Och så tittar han på mig och säger, fy fan, nej, du ska ha jeans, t-shirt och t-shirten ska vara skitig. Du ska ju för fan sälja tv-shopsprodukter. Liksom, ni vet den här skit såna, som inte fungerar, Didi 7, man ska städa med, det blir bara skitigare och skitigare. Och abdominizers, man ska få magmuskler, ingenting heller, inget hjälper. Jag skulle starta en butikskedja för produkter som inte funkade. Och så säger jag till Jan, men liksom, 250 000 i studielån, 3,5 år studier på universitet. Liksom. Så sa Johan, alla som börjar för mig måste börja med att bära öl. Är man duktig på det får man sluta som vd för vilket företag som helst. Och då hade jag några studiekamrater då som var 5-6 år yngre än mig som hade hette från Sprettenstein. Nu har jag ett sånt namn, va? Men liksom, ni fattar vad jag menar. Eller kom från Djursholm eller hade liksom, pappa hade gått på samma skola på Östra Real. Och så, här, va? Så de hade liksom gått och pluggat med, och så bara för att de kände så hade de rätt in på Skeppsbron 18 på Kinnevik och där satt de och jobbade liksom med mergers and acquisitions. Där gick jag och sålde DD7. Och då tänkte jag, fy fan, life's not fair. Ser ni att det står life's not fair, get used to it. Det ser ut att vara lite suddigt här. Det är Bill Gates som har sagt det först. Så tänker jag på det här. Fan, livet är inte rättvist. Okej, jag är jävligt ambitiös. Jag har bra betyg. Jag vill verkligen bli chef och duktig. Hur ska jag från denna urusla position kunna bli framgångsrik och slå dem som har liksom åkt räkmatta, macka? Då tänker jag att ingen är 2 timmar smartare än mig om dagen. Så jag bestämde mig för att jag skulle jobba 2 timmar mer än alla andra. Det är skitlätt att gå först till jobbet i Sverige. Liksom. Så att jag var ju alltid inne först. Och sen när näst sista man gick hem på kvällen, då satt jag på stämpelklockan och så satt jag kvar 2 timmar till. Och efter 2 månader var jag klar med att öppna den här butikskedjan för tv-shopsprodukter. Då satt jag och delade lokaler med ZTV. Och det var en kaoskanal, men jävligt rolig. Så då skrev jag ihop en marknadsplan för ZTV och så visade jag den för Jan. Och så sa Jan, nej skitbra, nu är du marknadschef på ZTV. Och det, mitt första jobb för Jan, då hade jag fått 20 000 kronor i månaden som jag fakturerade ut eget företag. Det är preskriberat nu så jag kan berätta att det hette NFT Consulting och var registrerat på Bahamas och stod för No Fucking Tax. Nej. Och... Och så då började jag som marknadschef. Jag har sett att det var en skitcool kanal för ungdomar. Och, men de hade inga pengar. Det fanns i alla kabelnäten men ingen visste om det. Så min uppgift var att göra galna saker för att folk skulle få uppmärksamhet. De hade då faktiskt ratta in den, hitta den. Så, här, så jag gjorde ett samarbetsprojekt med RFSU. Vi delade ut kondomer över hela Sverige. Där det på ena tiden stod ZTV. På andra sidan stod det får du in den. Nej. Och... Vi körde 48 timmars debatt med Hoa Hoa Dahlgren som skrev på första sidan på Aftonbladet och Expressens här, va? Det här är en fantastisk tv-program. Det är så sjukt så ni måste skynda hem och titta, det pågår fortfarande. Det var unikt på den tiden. Vi hade en bagare som var i mitt kontor på fredagskvällen som var granne med Peter Sipen. Så fick bara bo där, käka pizza och kolla på tv. Massa galna grejer och det blev fantastiskt framgångsrikt. Vi gick från 3-4% penetration till 70-80% penetration. Och det, för någon som har mina hobbies då så var det fantastiskt coolt att vara marknadschef på ZTV. Man gick förbi kön överallt in på Café Opera och champagne och partade med Jan hela kvällarna.
Och så efter 6 månader där ungefär, eller 7-8 månader, så ringer Jan mig och säger: Johan, det här har gått för jävla bra, nu ska du bli vd på ditt första bolag. Och jag bara, yes, vad ska jag göra för någonting? Text-tv. Nej. Så, och liksom, det var ju så jävla sexigt, va? Så att jag sa, ja men jag text-tv, jag är en teknisk idiot, va? Det är liksom, fan, det har pappa sagt sen jag skruvade sönder en cykel, aldrig fick ihop den. Och så sa han, och då sa han något fantastiskt viktigt, det borde jag också haft en bild på här, va? Så han, Johan, vilken idiot som helst kan lära sig vad som helst på 3 månader. Och du är ingen idiot, så du får 1 månad på dig. Och då åkte jag runt i Europa bokstavligt och satt på hotellrum och sappade text. Det är 800 sidor i en text-tv, kanal efter kanal, land efter land. Och så åkte jag hem efter 1 månad och så sa jag, Janaga, good news and bad news. TV4 hade precis lanserat en interaktiv text-tv som drog massvis med folk från 3:an. Man kunde skriva, jag vill sälja min soffa. Det tog ungefär 15 minuter att slå in en sån här grej, va? Och folk hängde kvar och det gav utslag på de här mätarna för reklam och så vidare. Så Jan förlorade folk från TV3 över till TV4 och nu vill han bygga en bättre text-tv än TV4. Och så säger jag, good news and bad news. Jag tar du bad news först, Jan. Bad news är att TV4 har världens bästa text-tv. Det finns inte en chans att vi kan slå den från TV3 som visar, som skickar via satellit från London dessutom. Fan, sa Jan också. Så här, what's the good news? Good news är att det här görs av ett litet skitbolag i Göteborg som är fat and happy med de pengar de tjänar på lilla jävla Sverige på lilla TV4. Vi gör tvärtom mot vad du hade tänkt. Vi snor från TV4 och så bygger vi text-tv på mycket större tv-kanaler i mycket större länder än i Sverige och tjänar mycket mer pengar. Så Jan sa, du får 1 månad på dig att bevisa dig. Så jag åkte ner till Spanien, tecknade ett avtal med Telecinco som då var Spaniens näst största tv-kanal och tack vare text-tv blev den största. Och på 6 månader startade jag text-tv-produktion i Italien, Spanien, Tyskland, England, Holland, Danmark, Sverige och Norge. Byggde Europas största text-tv-produktionsbolag. Och levererade 5 miljoner euro i vinst 10 år. För alla som tror att jag bara byggt förlustbolag. Och efter 1 år som vd för det här bolaget så ringer Jan mig. Så säger han så här, Johan, fan, det här det har gått för jävla bra. Nu ska du bli vice vd på en bank i Luxemburg. Och så åkte jag till Luxemburg och så blev jag vice vd på den här banken. Ansvarig för co-branded credit cards. Och hatade banking och hatade Luxemburg. Otroligt rasistiskt land. Om man inte är född, om man har samma get till kusin, va, så får man platsar man inte in och vara där. Och talar bara på att vi inte lär känna någon. Det var helt vidrigt. Och, så jag vantrivdes där. Men det hade gått jävligt bra. Jag bodde ihop med Jan i Jans hus, kallas för Vita huset. Jag körde nedkabbad sportbil. Jag fakturerade 250 000 kronor i månaden. Och det var skattefritt, inte för att jag hade NFT Consulting utan för att man betalade ingen skatt i Luxemburg som utlänning. Jag hade bankat skiten ur de här som hade åkt räkmacka in på huvudkontoret. Och hur hade jag gjort det? 2 timmar mer om dagen. That's all it takes. 2 timmar mer om dagen. Det är allt som behövs. Och så det här med att life's not fair, get used to it. Vi ska vara jävligt glada att inte livet är rättvist. Vi ska vara jävligt glada därför att 90% av jordens befolkning har det ohyggligt mycket sämre än vad vi har det i Sverige. Och att det hade varit rättvist så skulle vi mått riktigt jävla dåligt. Utan det är faktiskt så att om en ordblind byfåne som jag bevisligen, jag kommer inte från Halmstad, jag kommer från Holm, ska vara riktigt ärlig, kommer jag från Källstorp som ligger utanför Holm, som ligger utanför. Alltså om en byfåne som är ordblind ADHD som jag kan ta sig igenom ekonomlinjen, jobba sig upp inom en konsert som Kinnevik, så är det inte synd om någon. Och det är därför jag har så fruktansvärt svårt för socialism. Och vet vilka socialister jag tycker värst om? Det är framgångsrika socialister. Vet du varför? Därför sådana här som Jan Guillou eller Åsa Lindeborg eller Staffan Holm och sånt, va? De tycker att de är bättre än alla andra. De har liksom been touched by God. De har blivit, liksom, de har fått någonting som inte vi andra fått. Alla andra är det synd om som behöver få hjälp och bli omhändertagna. Men det där är bara bluff. Därför att allt som krävs är 2 timmar hårdare arbete. Och om man inte vill det,
ja, då kan man ju skita i det. För ni ska ju inte tro att de här människorna är födda med en gen som gör dem bättre fotbollsspelare. Eller att man kan springa så bara för att liksom, det var meningen att han skulle tappa benen och lära sig springa. Och spela golf med ett ben. Det är liksom, det här är människor som kan. Om de kan spela golf med ett ben ska ingen jävel komma här och säga till mig att det är synd om någon i Sverige. Utan det handlar om personligt ansvarstagande. Det är inte synd om de här. Han kan få ligga och kolla på tips extra hur mycket han vill. Men då ska han inte gnälla för att jag jobbar extra och beskatta mig för att jag vill jobba extra. Och skicka de pengar som jag tjänar till välgörande människor i Afrika. Därför att om vi inte har några pengar, då kan vi inte hjälpa folk. Vi måste ha massa pengar för att kunna hjälpa de som faktiskt behöver hjälp. Och vet ni hur man tjänar pengar? Jo, man blir entreprenör. Man behöver ingen affärsplan, det har vi kommit överens om. Men i övrigt, i det hårt jävla arbete måste jag skriva till på den här så småningom. Då tjänar man pengar och då har man råd att hjälpa människor. Så enkelt är det. Ska ni få lära ett par saker till, va? Vad är det vackraste som finns på jorden? Kärlek. Ja, hur fan visste du? Har du hört mig tala för? Nej. Kärlek är det vackraste som finns, men det är inte här uppe hela tiden, eller hur? Kärlek har liksom, det kan vara så hemskt som livet kan vara någonsin. Barn föds sjuka, springer ut framför en bil, människor får cancer och dör tidigt. Hon sticker med tennisläraren. Alltså i dess mörkaste stunder är kärlek hemskt. Ändå tycker vi att det är det vackraste som finns på jorden. Vad är det näst vackraste som finns på jorden då? Entreprenörskap. Därför att entreprenörskapet är kärleken till sig själv. Om kärleken är att älska sin nästa och sina barn och de runt omkring och människor i allmänhet, så måste man ju också ha rätt att tycka om sig själv. Och du måste tycka om dig själv för att vara entreprenör. Därför att när du har din idé så kommer alla att säga nej. Det går inte, inte ska väl du som har det så bra på banken. För fasen, det kommer aldrig att funka. Det där har någon gjort, du har för lite pengar, det är för lite marknad. Du kommer att höra en miljon människor säga att det inte går. Men ändå så tar du steget. För den där jävla idén, den äter sig som en cancer i huvudet på dig. Tills du måste, och så tar du steget och så gör du det. Och det är fantastiskt när du ser dina produkter i skyltfönstret, när du öppnar kontoret första gången. Men precis som kärlek så har du socialdemokrati och fackföreningar och skatter och skit och LAS och sånt där, va, som förstör. Men i dess bästa stunder är det underbart. Vad behöver man för att bli entreprenör? Jag kommer gå 5 minuter över, men det är okej. Okay. Vad behöver man för att bli entreprenör? Kom igen, vad behöver man för att bli entreprenör? En idé, ja. Behöver det vara en bra idé? Ja. Nej, det är klart inte jag. Tänk om någon hade kommit till mig för några år sedan och sagt, Johan, jag har en skitbra idé. Jag ska sälja slalomstavar till tante som ska gå ut och gå. Va? 25 miljoner stavpar senare. Det gäller bara att kunna sälja skiten. Det gäller bara att aldrig ge sig och sitta med foten i kläm. Okej, så om det enda man behöver för att starta ett bolag är en idé. Och nu är det massvis med invandrare här inne. Och här idag är det ingen som vågar säga att det är det någon rasist här inne? Ha. Skönt, skönt, va? Okej, vi är inte rasister. Då har vi exakt lika många idéer i Turkiet, Grekland, Spanien, Italien, Frankrike och Sverige, eller hur? Ja. Nej. Nej. Eller jag vet inte, men var 15 person, nu ser jag här, 15 personer av 100 i Europa är entreprenörer och 10 av 100 är entreprenörer i Sverige. Hur många procent skiljer då mellan 10 i Sverige och 15 i Europa? 5. Nej! 50! Ja, just. Det är 50% högre entreprenörskap i Europa än vad vi har i Sverige. Är vi helt jävla gud i det här landet? Nej, nästan. Det måste, men vänta, ska vi inte gå händelserna i förväg? Det måste, vi är överens om att vi är inte dummare här än i andra länder. Vi har lika många. Hur många har aldrig haft en idé hand upp? Det är klart vi har lika många idéer här som i andra länder. Det måste saknas någonting mer. Vad är det? Ja! Modet att tro på sig själv. Då kan det ju vara så att vi genetiskt födda fegisar här uppe i Sverige. Ja, men det är ju teoretiskt möjligt, eller hur?
Nej, då hade vi haft päls för att bo i det här jävla landet. Vi hade inte rott jorden runt i roddbåtar för 800 år sedan. Så vad har hänt med vårt mod? Det har sossarna stulit med sina jävla välfärdssystem om händetagande och tro inte att du kan någonting, du behöver ingen hjälp. De har stulit rätten att tycka om oss själva och tro på oss själva. Ja, det var allt jag hade att säga. Tack så mycket. Johan Stahl från Holstein.